Ja, Simma. Vad är det med dig? Du verkar bekymrad. Har du något problem? Jag är något orolig, ja. Men har du tänkt på en sak? Allt sedan vi kom hit har vi inte sett till en enda apa. Det är märkligt. Nej, det stämmer. Men gud, det kanske är så att de inte trivs. Nej, apor finns hela Afrika. Vad tror du, Bambi? Det skulle inte förvåna mig om de konspirerar mot oss. Med Shere Khan får man alltid se upp. Han är falsk. Bambi, här är en bra plats att vila på. Perfekt, då i oasen kan vi släcka vår törst. Hör upp! Här stannar vi! Och vad grubblar du över? Över Shere Khans planer. Vi får sända ut en spion. Ja, jag tänkte just på det. Varför inte Lillen och Excel? Nej, det krävs nog en fågel som lätt kan ta till flykten och... En utmärkt idé från K. Och den fågeln är jag. Alltid redo. Är du säker på att du klarar det då? Övertygad. Jag ska nog lista ut deras plan. Det lär nog inte bli så lätt som du tror. Jag vet att det är ett klart uppdrag. Simba, ska jag följa med henne? Ja, varför inte? Då är ni säkrare. Jag med. Jag vill också följa med. Jag kan beskydda dem. Vänligt av dig, men jag undrar hur du tar dig fram fågelvägen. Det räcker inte alltid med att skälla för att skrämmas. Simba, du får inte ge uppdraget till de där två. Det krävs snabbhet och mod. Jag vet att du är modig. Men i det här uppdraget gäller det att inte bli upptäckt. Och det är mycket lättare för en fågel att spionera i smyg. Nå, vad väntar ni på? Ni är bussa av, kom igen! Men ni får inte gå ensamma. Jag visste väl att du skulle ändra dig.
Nå, får jag följa med? Ja, flyg! Spring du och hämta örnen. Va? Örnen? Ja, det krävs en örn för uppdraget. Det här är ett uppdrag för fåglar. Gå nu! Bull, jag vet att du inte håller med, men du kan väl skynda dig på, snälla? Lugna dig, det här är ett specialuppdrag för specialister. Vänta bara tills jag får tag på dig. Du borde verkligen skämmas, Bull. Nå, Bull, sätter du fart? Vad jag är hungrig. Jag är verkligen mycket hungrig. Gör som jag, sov, då glömmer du hungern. Lillen, minns du när vi seglade över haven med piraterna? Ja, nu minns jag det. Det var tider det. Skål! Hör du det? Fram med tunna råd. Jo, tack. Och ost, jag vill också ha. Det finns mer. Var då? Där. Och vilken jättebit. Vänta. Jag trodde vår sista stund var kommen. Vilken dag. Nu blir det fest. Ja, livet som pirat var bra. Men vi var tvungna att överge skeppet i all hast. Vi hade tur som vi räddade vår vän hunden. Men i djungeln finns ingen ost. Och inte på savannen heller. Sluta älta gamla minnen. Jag känner nästan doften av ost, ska du veta. Jag med, det luktar gott. Samma doft som på piratskeppet. En helt ljuvlig doft. Ser man på. Ser jag i syne på grund av hunger? Sluta låtsas äta, jag kan inte sova, hör du det? Va? Var hittar du osten? Ge mig den! Helt delikat ost, vilken festmåltid! Kan du tala om var du hittade osten? Jag vet inte. Jag tänkte på ost och när jag tittade upp så låg den där. Det var märkligt. Det borde finnas en förklaring. Kan det bero på medaljongen? Va? Nej, men det är inte möjligt. Råttan kom och sa att vi bara skulle använda medaljongerna i nödfall och enbart i gott syfte. Jo, det är sant, men trots allt, syftet var gott. Vi var ju utsvultna. Vänta, jag ska pröva en sak. Medaljong, jag vill gärna ha en stor gräddbakelse. Va? Det händer ju inte ett dugg. Det fungerar inte. Vill du aldrig upptäcka hemligheten med medaljongerna? Vet du vad som skulle sätta fint efter maten? Nej, vadå? En liten flaska med rom. Har du sett? Jag tror inte mina ögon. Du milde, det är otroligt, det är magi. Och det är prima vara. Här. Oj, vad det gungar. Va? Det var verkligen god. Örnen och jag avleder dem. Under tiden spionerar du på Kärre Khan. Okej. Kolla, besökare, spioner. Herre, man spionerar på oss. De får inte veta om våra planer.
Du måste till varje pris hindra dem från att nå sina vänner. Aha. Annars går vår plan i stöpet. Flyg. Som ni befaller, min herre. Åh, oh, se upp, Lushim! Gamarna! Såg du? Och titta, då har det slått på två gamar. Jag ser inget. Där uppe. Är du säker? Jag ser ingen. Du har nog druckit för mycket rom. Nej, det är du som yrar. Ser du dem inte? Örnen eller Skim slåss mot gamarna. Är du blind? Nej, men jag ser ju inget. Inte minsta flygfält. Nu ser jag dem inte längre. Det måste bero på medaljongen. Ja, men det är ju fantastiskt. Det betyder att medaljongen varnar oss för fara. Ja, visst. Jag ser vad som händer på andra platser. Fantastiskt. Kom igen, så varnar vi Simba. Ja. Simba! Simba! Lushim och kanariefrågan har blivit upptäckta. Kanariefrågan kom undan, men Örnen slås mot gamarna. Kjeri Khan har samlat sin armé och förbereder en attack mot oss! Men vad tar du åt dig? Situationen är allvarlig! Ja, jag vill gärna tro det, men då vill jag först veta hur du kan veta allt det här. Tack vare medaljongen som vi fick av Rottan Kamon! Ja, men det är sant! Medaljongen har magiska krafter! En magisk medaljong? Ja, men jag svär! För en stund sedan drömde vi om mat, va? Och plötsligt så dyker upp en jättebit ost och en flaska med rom! Ja, men du, Lushim och Örnen är i fara! Ja, inte för att jag vet något. Det var han som såg det. Vad är det som luktar så? Är ni som luktar så illa? Ja, det är rom. Vi drack en droppe. Rom? Det var gott. Ja, jag vet vad det är för något. Det är alkohol och när man dricker det så blir man lite konstig. Ja, men varför har ni druckit det? Därför att de är dumma. Och nu är de fulla dessutom. Vi är inte fulla. Jag ska nog visa dig. Alltså, vi får väl se. Kom tillbaka lite senare. Ja, grattis, Excel. De tror vi är fulla. Strunt samma. Simba lär snart förstå att vi talar sanning. Var håller Lushim, Örnen och kanariefågeln hus? Det är inte som det ska. Det är bäst att vi ger oss av. Nu sätter vi av. Framåt! Marsch! Åh, herre! Det lyckades, herre! De kommer! De lär aldrig ana att vi gömmer oss här. Ska vi attackera dem en gång? Idiot! Ja. Men herre, ni har rätt. Men varför slår vi inte till? Var tyst! Går vi till attack nu blir det ingen överraskningseffekt. Åh, ni är ett geni! Ja, jag vet. Håll er beredda. Vi går snabbt till attack. Vad skrattar du åt, din idiot? Därför att jag är nöjd. Jag trodde du drev med mig. Nej, det skulle jag aldrig våga. Jag känner glädje. Du har rätt, den strålande framtiden är vår. Och vad skrattar ni åt era träskallar? Kan ni tala om det? Nej, herre. Skratta en gång till och ni får med mig att göra.
Titta där uppe, kanariefågeln. Var? Det är lite för lugnt. Jag undrar vad Shere Khan har för planer. Simba! Simba, jag har viktiga nyheter. Shere Khan och hans armé ligger gömd bakom nästa kulle. Åh, Shere Khan går snart till attack. Det vet vi tack vare Rotankamos medaljonger. Ja, då var det sant. De talar sanning. Deras medaljonger äger stor kraft. Lirim och Örnen! Kamrater! Om en liten stund går vi till attack. Och vi ska besegra inkräktaren och hans armé. Ty vi är starkast! Herre, Simbas armé har stannat. Jag tror att de har sett oss. Hörde ni? Till attack! Och ingen nåd! Simba, Shere Khans armé går till attack. Vi måste handla. Örnen har rätt, vi måste gå till motattack. Okej, elefanterna får ta täten. Är ni redo? Jag framåt till attack! Björnar, på min order till attack! Nej, Simba, du får inte slåss. Kommer aldrig på frågan. Vi behöver dig. Du får inte ta några risker. Jag förstår. Det kommer att gå bra. Många är sårade. Fort! Vi måste ta hand om dem! Har ni sett? Det är vår vän Blixten. Har du sett vilken kämpa han är? Axel, ska vi slåss vi med? Ja! Vi vill också kämpa! Jag sett genast ner oss! Det är för farligt, ni kan ju bli nertrampade. Berätta mer om medaljongerna! Det ser du, jag visste att de skulle ändra sig. Jag äntligen har förstått. Ah!
Vi ser ut att gå mot ett nederlag på grund av den där blixten! Det ser ut att vara en dinosaurie från den glömda dalen! Det är inte möjligt! Det finns inga dinosaurier! De är alla försvunna! Fega kräk! Återvänd genast till slagfältet! Annars får ni med mig att göra! Tro inte att vi ger upp så lätt. Du har bara vunnit ett slag! För att fira vår seger så ska jag sjunga. Och du snälla, var tyst. Du kan vara lugn, Baloo. Jag vill också mer än gärna höra lite sång. Nil, du flod som flyter stilla fram. Hur många legender har du sett födas? Sjung nu om vår kung som denna dag lett oss till den första segern över tigern. Nil, min vackra vän, fortsätt nu din färd. Sjung flodernas sång i all evighet. I all evighet. Ska vi säga det till honom? Ja, han sa, får vi höra vad. Där ser du, vi ljög inte. Våra medaljonger har magiska krafter. Simba har vunnit det första slaget mot Shere Khan, tigern. Men inte främst tack vare sitt kloka ledarskap, utan snarare tack vare de kloka råden från ormen och alla hans andra vänner. Han har förstått, ska han besegra tigern måste han lita till sina trogna följeslagare. Hur det går får vi se i nästa avsnitt. Liten stund ska vi bjudas på äventyr till häst, för härnäst har det blivit dags för Zorro.